men jag fick ta i så jag tappade tag en gång där uppe. Men det gjorde inte ont. Du känner inte att det är något hårt som sitter nedanför? Ja. Vad är det där skulle åka på en gång? Precis som man är. Utav något sånt från den här tiden. Typ Novan eller någonting sånt där. Det är väl den storleken ungefär. Lite större kanske.